Det var ett lag som kom sexa förra året och idag står vi här som seriesegrare. Det var inte många som trodde på att ni skulle göra det. Alla trodde att Segerborg skulle vinna, men jag har motiverat spelarna och spelarna var motiverade. Och vi sa redan dag ett, vi är här för att vinna.